All right, ja, Janne här från gmn.nu och med mig har jag Johan Svensk. Ja. Mm. Så att ja, vi kanske ska ta standard för det förhållet. Du kanske vill presentera dig själv. Ja, det är alltid svårt att veta riktigt var man ska börja och var man ska sluta. Men om man börjar i nuläget så bor jag i Umeå, jobbar som restaurangchef på egentligen två restauranger i Umeå. Och så jobbar jag med, eller jag har ett antal ideella fritidsuppdrag som god man, förvaltare, stödperson, kontaktperson med mera. Plus att jag driver ett antal mål som ombud för andra utan ersättning. Ja, för att jag tycker att det är viktigt med rättssäkerhet och att människor får det de har rätt till enligt lag. Vilket kan låta som en självklarhet, men det är inte det i Sverige idag. Tyvärr. Vill du ge några exempel? Ja. Nej, men om man tar ett aktuellt exempel så har vi Försäkringskassan. Försäkringskassan har ju fått hård kritik nu efter årsskiftet, eller kring årsskiftet. Både från politiker och från kommissionen för socialförsäkringen som i slutet på mars konstaterade att de hade granskat valt ut ett antal, jag tror jag kommer inte ihåg nu hur många ärenden de hade valt ut från sjukpenning och aktivitetsersättning. Då var det närmare 50% av ärendena som innehöll brister. Det var 48% som var bristfälliga, alltså besluten, alltså nästan varannat beslut är bristfälligt. Och 11% av besluten innehöll allvarliga brister. Så att nu har ju Försäkringskassan påbörjat en, alltså man har ju tvingats medge att det är så. Man har ju förnekat det under väldigt lång tid av uppenbara skäl. Ungefär som politiker och andra myndigheter och domstolar förnekar att det inte skulle finnas någon likhet inför lagen exempelvis. Eller att lagen inte följs. Man medger bara, ungefär som en politiker, medger bara skuld när man är överbevisad i sak. Det är inte meningsfullt att ljuga längre. Så okej, jag fortsätter. Ja, och sen när man tittar på Försäkringskassan så de har ju beslutat att söka mer pengar för både 2022 och 2023. Närmare 500 miljoner. Man vill anställa, jag kommer inte ihåg hur många jurister det var nu. Var det 2000 jurister? 200 eller 2000? Jag kan ju kolla det. Men man medger i alla fall att det finns brister i handläggningen. Man har också kunnat se att antalet avslag har ju ökat kraftigt och det motsvaras inte av en ökad sjuklighet alltså, hos befolkningen. Jag tror det var ungefär kring 2005 då låg andelen avslag på sjukpenning på någonstans mellan 3-5%. Och 2019 eller 2020 så låg andelen avslag på sjukpenning på 25%, utan att någonting har förändrats i sak. Utan man har bara bestämt sig för att av ekonomiska skäl, budgetmässiga skäl, att säga nej oftare. Det är ett enkelt sätt att spara mycket pengar. Men nu har ju regeringen sagt att man vill
man vill inte spara pengar på öka, alltså en högre andel avslag. Man vill spara pengar genom att sätta in insatser tidigare och därigenom få ner sjuktalet så att säga. Det är väl ett exempel på. Så du hjälper folk då som har hamnat i kläm i Försäkringskassan eller? Ja, exempelvis så driver jag nu tre ärenden, tre mål om sjukersättning faktiskt. Där Försäkringskassan, vad ska jag säga, alltså man säger bara nej. Sen ändrar man motiveringarna. När man blir överbevisad i sak, då lämnar man den ursprungliga motiveringen för beslutet och så går man till nästa. Och när den är motbevisad så tar man den tredje invändningen. Så man vill inte säga ja, man har bara bestämt sig att man säger nej oavsett. Och tyvärr så är det ju så att man skulle kunna tro att vi har en flerinstansprövning. Alltså beslut från Försäkringskassan kan ju överprövas i förvaltningsdomstol. Och att syftet med en flerinstansprövning är att säkerställa, alltså garantera enskilda rättssäkra beslut. Att om en lägre instans fattar ett felaktigt beslut så ska en högre instans överpröva beslutet och rätta beslutet. Men idag i Sverige så används inte flerinstansprövningen på det sättet. Den flerinstansprövningen används för att fastställa underinstansernas felaktiga beslut. Och då faller ju hela syftet med en överprövning. Men man vill ju upprätthålla, vad ska jag säga, ge sken av att Sverige är en rättsstat. Att man kan få sin sak överprövad och prövad i domstol. Men exempelvis i det här senaste målet i förvaltningsrätten så prövar inte förvaltningsrätten överhuvudtaget mina invändningar som är hänvisningar till gällande praxis i Högsta förvaltningsdomstolen. Varken Försäkringskassan eller förvaltningsdomstolen prövar ens den arbetsförmågeutredning som ligger som finns i målet. Där det framgår att den försäkrade inte kan arbeta. Och sen hänvisar Försäkringskassan exempelvis till att det är inte möjligheten att arbetsträna är inte uttömd. Men högsta förvaltningsdomstolen har redan fastslagit att man behöver inte, vad ska jag säga, en försäkrad behöver inte arbetsträna om det framgår av det medicinska underlaget att det inte är meningsfullt att en försäkrad är så sjuk så att det är inte meningsfullt att pröva en arbetsträning. Ändå fortsätter Försäkringskassan att hänvisa till att den försäkrade inte har arbetstränat. Och domstolen slår bara slött fast det Försäkringskassan påstår. Och det är samma sak. Det här är ju ingenting unikt för Försäkringskassan. Det gäller generellt oavsett myndighet eller instans. Det är samma sak med Skatteverket, det är samma sak med Åklagarmyndigheten. Det spelar ingen roll. Domstolarna fastställer i princip bara det myndigheten påstår. Utan att pröva vem som har bevisbördan, inte pröva om beviskravet är uppfyllt. Man bara påstår att det är så. Och förklarar inte varför. Trots att man har en skyldighet att motivera sin dom. Och i domen bland annat invända eller bemöta. Motbevisa några av de invändningar som en klagande gör. Men det gör inte domstolen idag. Man är inte intresserad. Imponerande.
Men så att det känns mer som ett spel för galleriet då? Eller? Ja. Och det är ganska, alltså det kan ju låta som att det är min åsikt att det är så. Men det är ganska lätt att visa att det finns fakta. Om man tittar på Högsta domstolen exempelvis. Alltså förra året, 2020, då fick de in nästan 7000 överklaganden. 7000 mål, 6982. Och de beviljade inte prövningstillstånd i mer än, jag tror det var ungefär 130 av målen. Det motsvarar ändå procent på 2-3%. 1971 så beviljade Högsta domstolen prövningstillstånd i 14,8% av målen. Man lämnade prövningstillstånd i 186 mål. Det kan man då jämföra med 2020. Då det var, ja, om jag inte ihåg, ungefär 130 mål. Och då får man komma ihåg att 1971 så inkom det 986 mål till Högsta domstolen. Alltså det vill säga 1000 mål. Man lämnade ändå fler prövningstillstånd än vad man lämnade 2020. Det inkom 7 gånger så många mål, 7000. Men det beror på att Högsta domstolen, kan man säga, har ett planekonomiskt tänkande. Man har bestämt sig i förväg för ett antal år sedan om att man tycker att det är lämpligt att bevilja prövningstillstånd i ungefär 130 mål plus minus 20. Egentligen vill man hålla det ner till 100. Mer än så, ja, man vill inte anstränga sig mer än så. Men man kan jämföra det med vården. Vård efter behov och på lika villkor. Att det skulle vara helt orimligt om vården för kanske en 30 år sedan bestämde sig för att vi tänker bara behandla 1000 cancerfall per år. Eller att polisen skulle säga att vi tänker bara utreda 1000 våldtäkter per år. Och sen, trots att befolkningen ökar och antalet cancerfall ökar, eller antalet våldtäkter ökar, så skulle polisen ändå inte pröva fler fall än 1000 per år. Det är helt orimligt. Eller som om en akutmottagning skulle bestämma sig för att bara ta emot, ge vård till exempelvis 20 patienter per dygn eller 100 patienter per dygn. Är villkoren för akutvård uppfyllda, då ska man ju få vård. Det är samma sak inom rättsväsendet, inom domstolarna, exempelvis Högsta domstolen. Att om villkoren för prövningstillstånd är uppfyllda, då ska man ju få prövningstillstånd. Men så är det inte idag. För i så fall så skulle Högsta domstolen bara under förra året, 2020, bevilja ytterligare drygt 1000 prövningstillstånd. Men det gör man inte. För att man vill inte pröva fler. Man vill egentligen vara en prejudikatinstans. Man tycker inte att det är roligt att hålla på med rättssäkerhet. Det är tråkigt, kan man säga. Man vill pröva nya, intressanta, utmanande rättsfrågor. Inte ge enskilda, vad ska jag säga, ja, rätt efter behov och på lika villkor. Men ja, det borde ju självklart inte vara så, men så är det, tyvärr. De har satt upp en kvota, med andra ord, verkar som. Ja, så är det. Och då kan man ju, det är ju bara på toppen där, så 1000 mål per år som nekas prövning trots att de har rätt till prövning. Sen har det ju, i underinstanserna har man ju prövningstillstånd i många mål i hovrätterna. Det är ingen skillnad i deras prövning. Alltså man avslår utan motivering. I bästa fall en standardmotivering som Högsta domstolen gör.
i strid med Europadomstolens praxis såklart. Att oavsett om det handlar om, vad ska jag säga, ett våldtäktsmål, ett skattemål, ja, oavsett måltyp, så får alla samma motivering av Högsta domstolen. Alltså, det man egentligen har rätt till, det är en individuell motivering. Att Högsta domstolen måste i sin dom ta upp omständigheter som förekommer i enskilda fallet och förklara varför villkoren för prövningstillstånd inte är uppfyllda. Men det gör man inte. Och anledningen till det är att ett skäl är att man, om man skulle tvingas göra det, så skulle man ju tvingas bevilja prövningstillstånd i fler mål än vad man gör idag. Man bara påstår att det är så får man lita på också domstolen att de har fattat rätt beslut. Många gånger när man läser exempelvis Aftonbladet, Expressen, Dagens Nyheter, så anar man en viss, vad ska jag säga, frustration hos journalister som tvingas återge samma standardmotivering för att inte bevilja prövningstillstånd. Alltså, motiveringen innehåller ingen information. Den säger bara att prövningstillstånd inte har beviljats. Men det är ungefär lite grann som att säga att man skulle gå till ett kasino och spela roulette. Och så skulle spelarna placera sina insatser. Men ingen fick se hjulet snurra. Och så skulle huset bestämma, titta på hur insatserna har placerats. Och bestämma att, ja, nu blev det nummer 7. För där var det så få marker placerade. Vi gör ingen större förlust. Det är ju självklart så att huset vinner ju alltid, men huset skulle vinna mycket mer. Och huset skulle säga till spelarna att ni får lita på oss. Vi är ärliga. Vi säger som det är. Vi säger vem som vann och vem som inte vann. Det är ungefär så fungerar rättsväsendet idag. Imponerande. Det låter grann som laglös land. Ja. Jo, tyvärr. Och därför känns det är så mycket hyckleri i samhällsdebatten. Både från politiker och samhällsdebattörer. Många säger fina saker, men det är ingen som menar det de säger. Du menar när de pratar om att nu måste vi förbättra Försäkringskassan och så här? Ja, det... exempelvis. Jag menar att Sverige, som inom EU, vet man hackar på länder som Polen och Ungern exempelvis. Man pratar om brott mot rättsstatliga principer och att EU måste straffa dem som inte följer rättsstatens principer. Alltså det här är ju länder som inte själva följer rättsstatens principer. Men anklagar andra av, ska säga, någon sorts politisk positionering. Ungefär som i riksdagen. Där har man riksdagspartier som alla pratar om sina hjärtefrågor. Vad man vill genomföra. Men det är ingen som vill, garantera att de lagar de stiftar faktiskt följs. Man är intresserad av att tala om att man vill förändra lagen. Man vill skärpa lagen. Men att lagen redan inte följs och att straffskärpningarna inte kommer att slå igenom, det är ingen som bryr sig om. Det viktigaste är att tala om för väljarna att vi står för lag och ordning. Vi står för skärpta straff. Men sen bryr man sig inte om att poliser, åklagare och domstolar faktiskt inte följer lagen. Att man systematiskt åsidosätter de lagar som riksdagen har stiftat. Det är ingen som bryr sig om det. För att den enda rimliga förklaringen till det är att partierna
bara slåss om den, vad ska jag säga, den politiska makten. Makten över staten. För egna intressen. Inte för allmänintressets skull. Utan för sin egen personliga vinning. Och för partiets vinning. Och kanske ett antal särintressens vinning. Inte för allmänhetens vinning. Right. Okej, jag fattar. Ja, så det är... Så det är lite en orättsstat då, som en blå heter. Mm. Och du vet, man har ju grunden för den demokratiska rättsstaten i första kapitlet, första paragrafen, tredje stycket, regeringsformen. Den offentliga makten utövas under lagarna. Alltså, det låter ju jättebra. Det ska ju i praktiken innebära ett förbud mot beslut utan lagstöd. Och det ska innebära ett förbud mot godtycklig rättstillämpning. Ett aktuellt fall som du säkert har läst om, det är att grova brottslingar har kommit på att de kan inte utvisas om de säger nej till att ta ett coronatest. För det finns inget lagstöd för polisen att tvinga dem att ta de här testen. Det innebär att de har rätt att säga nej. Och staten har inte rätt att fatta beslut. Alltså att tvinga dem att ta de här testerna. Det är så lagen ska fungera. Och det ska också vara så att lika fall ska behandlas lika. Två personer som uppfyller rekvisiten för samma brott ska ju båda åtalas för samma brott. Men så är det inte heller, utan poliser, åklagare, domstolar väljer godtyckligt vilka som ska åtalas och vilka som inte ska åtalas, vilka som ska dömas och vilka som inte ska dömas. Det här sker systematiskt. Och det, jag kan visa både på systemnivå, som jag antytt här med högsta domstolen, deras praxis att ha ett planekonomiskt tänkande när det gäller rättssäkerhet och rätten till överprövning. Det är inte rätt efter behov och på lika villkor. Ja, nu tappar jag bort mig. Ja, nej, det är jätteintressant. Alltså. Men vad skulle jag säga? Vad tycker du? Finns det någon lösning på det här då? Vad skulle du vara så? Min lösning som jag har försökt få, alltså som det är idag, och det sa ju Kaj Linna själv efter rättegången 2018 när han friades i hovrätten för Övre Norrland för det här Karlamarksmordet, att alltså det är en allmän sanning. Det tog ju Caroline Syber också upp i sin motion för ett svenskt resningsinstitut, att som rättsväsendet fungerar idag, så är det så att rättsväsendet erkänner inte sina fel. Man begraver sina fel. Och det enda sättet att få rätt, att tvinga rättsväsendet att göra rätt, det är att de utsätts för en mediegranskning, en mediebevakning. Och alltså, man riktar strålkastarljuset mot enskilda åklagare, poliser, domstolar, att här blev det fel, då tvingas man följa lagen. Men så länge strålkastarljuset inte lyser på en viss domstol, så fortsätter man, då är det business as usual. Då kan man fortsätta och sidosätta lag. Det är bara när man uppmärksammas i medierna som trycket blir för stort, det blir för pinsamt, då viker man ner sig. Och just Kaj Linna, han hade ju ansökt om resning 3 gånger och fått nekats prövningstillstånd i Högsta domstolen. Men den fjärde gången när han fick prövningstillstånd, så var det ju så att hans fall började granskas i Dagens Nyheter av en journalist som heter Stefan Jasinski.
Det ska ju givetvis inte vara så att man bara får rätt om medierna väljer att granska ett fall eller inte. Det blir väldigt godtyckligt. När jag började granska rättsväsendet så var jag väldigt naiv. Jag tänkte att om man har rätt och kan bevisa att man har rätt så ska man få rätt. Men tyvärr fungerar det inte så. Det finns också en rättsprincip i svenskt rättsväsende om att domstolen kan lagen. Jurit novit curia. Det innebär att som enskild medborgare eller försvarsadvokat eller så är man inte tvungen att hänvisa till enskilda rättsfall eller lagparagrafer. Det är tillräckligt att man tar upp de omständigheter som gör att domstolen kan tillämpa en viss lagregel. Domstolen kan lagen. Domstolen kan boten, så att säga. Men det insåg jag väldigt tidigt i fallet, i ett rättsfall. Att det var inte sant. Jag ska se vad han... Ja, just det. I fallet Siena. Det var ganska lustigt. Eller, tragiskt. Alltså, det kan ju bli komiskt på ett sätt. Ungefär som... Alltså, hur som helst. I fallet Siena så var det en kvinna som hade utsatts för grova ekonomiska brott av sin dåvarande man. Han hade tagit stora lån och förfalskat hennes namnteckning. Och sen hade han förfalskat hennes namnteckning på delgivningskvitton som kom hem till dem från Kronofogdemyndigheten. Vilket innebar att Kronofogdemyndigheten ansåg att hon var delgiven. Och eftersom hon inte bestred betalningsföreläggandena så blev det utslag om betalning. Ja. Att hon medgav, kan man säga, de skulder som kronofogden ansåg att hon hade. Precis. Och då, det är en lång historia såklart. Ja, men, det är... men du vet, redan med försvarsadvokaten och åklagaren så börjar det dåligt. Exempelvis åklagaren är skyldig att föra målsägandens skadeståndsanspråk. Att ta reda på vilka anspråk den brottsoffret har. Men det ville åklagaren inte göra utan hänvisade till försvarsadvokaten som hon fick, tror jag, en vecka före rättegången. Och den försvarsadvokaten hade, så han menade väl, men hade inte särskilt djupa kunskaper om lagen och vilken nivå man kunde begära skadestånd på. Han ansåg att eftersom det är huvudregeln för ekonomiska brott är att man inte har rätt till kränkningsersättning. Man har bara rätt till kränkningsersättning vid brott som med grova våldsbrott, exempelvis grova sexualbrott, brott som men hur som helst, hon hade utsatts för väldigt grova brott. Där faktiskt kan jag hänvisa till orättsstaten.se. Där har jag en rubrik som heter Utmaningen. Där har jag faktiskt lagt in fyra delar i det rättsfallet där jag erbjuder 100 000 per påstående om felaktig rättstillämpning i fallet. Tanken är väl att uppdatera den så att det närmar sig 1 miljon.
Hur menar du då att 100 000, hur menar du då? Att ja. De ska bevisa att du har fel, eller? Ja, exakt. För att, alltså, för man måste visa det både på systemnivå, att myndigheter och domstolar och så sätter lagen systematiskt. Men jag kan även visa det på fallnivå, alltså enskilda fall. Och då i min senaste text som jag la ut i slutet på april, exempelvis en rättspolitisk opposition utan oppositionella. Så, en av de politiker som jag hade samtal med i samband med riksdagsvalet 2018 var ju Jonas Andersson från Sverigedemokraterna. Han var ju väldigt vänlig. Ja, vänligt inställd. Han tog sig tid att träffa mig 2-3 timmar. Där jag skulle få möjlighet att lägga fram bevisning då, både på systemnivå och fallnivå. Men han lyssnade till en början. Sen bestämde han sig för att det jag påstod inte var sant. Och då blev jag såklart lite irriterad, för jag vet att det jag påstår är sant. Så då sa jag att han menade på, jag hade tagit med mig 2 pärmar med alla handlingar, alla överklaganden, alla anmälningar, alla ansökningar från polisen upp till Europadomstolen. Då menade han på att ett fall bevisar ingenting. Då sa jag att om jag visar på 4000 fall då, på samma sak, det här systematiska som jag talade om tidigare, att det här med flerinstansprövningen, att tanken med att få sin sak prövad i flera instanser är att överinstanserna ska rätta felaktiga beslut och domar i underinstanserna. Men jag kan visa på att överinstanserna hela vägen bara fastställer det ursprungliga beslutet utan ny prövning. För man vill inte, jag gissar av, det är en blandning av okunnighet och ovilja, prestige att följa lagen. De har bestämt sig helt enkelt. Jag måste fråga en sak. Vad anser du om det här tjänstemannaansvaret? Skulle det vara värt att föra in? Är det bra och dåligt? Ja, alltså, grundidén är ju god. Men som det ser ut idag så är det bara ett slag i luften. Det blir det? Ja, det blir en vad ska jag säga, det kommer att bli. Alltså det är ungefär som det jag talade om tidigare, det här med ungefär som Toms symbolpolitik. Om man inför en lag så räcker det inte med att lagen finns i en lagbok. Lagen måste också tillämpas av myndigheter, polisen, åklagare, domstolare och till och med JK. Om lagen inte tillämpas, varför är det då viktigt att införa lagen? Författningsdomstol ser jag inte heller någon poäng med faktiskt. För att syftet med författningsdomstol är att undersöka om en lag strider mot grundlagen. Och i så fall avslå den. Alltså inte tillåta att den införs. Vi har ju redan lagrådet som har samma funktion, samma syfte. Men problemet med lagrådet är att regeringen inte är bunden av deras åsikt, av deras förslag. Ungefär som gymnasielagen. Alltså man kan välja att bortse från kritik som lagrådet för fram och ändå lagstifta. Och sen har man ju också domstolen har både en abstrakt lagprövningsmöjlighet och en konkret lagprövningsmöjlighet. Konkret innebär att det finns ett faktiskt rättsfall där en viss rättsfråga, en viss lag
prövas då, om den strider mot grundlagen eller inte. Och abstrakt är att man, det finns inget rättsfall, man bara prövar lagen som sådan. Den möjligheten har ju domstolarna, ungefär som med gymnasielagen. Där kommer två underdomstolar fram till att gymnasielagen stred mot grundlagen på det sätt den hade tillkommit. Men då pausades ju alla beslut om enligt gymnasielagen tills dess att Migrationsöverdomstolen hade prövat om hur det faktiskt var. Och då kommer Migrationsöverdomstolen fram till att det fanns, ja, förfarandet hade inte stridit mot grundlagen och därför kunde den fortsätta tillämpas. Men om man tar ett exempel, alltså ren matematik, säg att det finns en misstanke om att en av 100 lagar strider mot grundlagen, därför inte ska tillämpas. Vad är ett större problem? Att en av 100 lagar kanske strider mot grundlagen eller att 90 av 100 lagar faktiskt inte tillämpas av domstolar, åklagare och poliser. Vilket är det och myndigheter. Vilket är det större problemet? Jag fattar. Det är enkel matematik. Och du har frågat två gånger om hur man ska komma till rätta med det här. Det finns ju två vägar framåt. Det ena är att intressera medierna. För medierna ska ju vara den tredje statsmakten. Mediernas huvuduppgift är att granska staten. Och i staten så ingår rättsväsendet. Men medierna är tyvärr inte intresserade av att granska systemfel inom staten. Man kan tänka sig att granska fel på fallnivå och myndighetsnivå. För att upprätthålla, ungefär som staten eller rättsstaten. Man vill upprätthålla en bild av att man faktiskt är en rättsstat. Och i en rättsstat så finns det ju fria och oberoende medier som granskar makten. Men det finns inte i Sverige. Jag har ju kontaktat alla samtliga medier, traditionella medier och en del alternativa. Men inget traditionellt medium är intresserade av de här frågorna. Exempelvis så kontaktade jag Uppdrag granskning, tror jag var det 2019. Ja, hur som helst. Med bevisning om 6 hovrättsråd i fallet Siena som hade förfalskat bevis för att kunna döma till nackdel för målsägande i ett brottmål. Det borde man ju rimligen vara intresserad av. Ja, verkligen. Om man är ett granskande medium och har ett program som Kalla fakta exempelvis. Eller Uppdrag granskning. Ja, absolut. Men det Uppdrag granskning sa var bara att vi är inte intresserade. Vi måste sålla hårt bland tipsen. Så jag kan ju förstå det. Alltså, jag får inte ens presentera mina bevis. Men de som har tagit del av bevisen, alltså, jag har ju haft samtal, diskussioner med ett antal personer, journalister, namnkunniga, som anses vara bland de tyngsta opinionsbildarna i Sverige. Just nu vill jag inte nämna några namn. Det här är ju alternativa medier. Och det är inte de alternativa medierna som är problemet, utan det är de traditionella medierna. Eftersom det är de traditionella medierna som bestämmer vad som är allmänna sanningar. De alternativa medierna kan ge alternativa sanningar. Alltså sanningar som antagligen är sanna, men som man inte av rädsla inte riktigt vågar tro på förrän samma information publiceras i de etablerade medierna, traditionella medierna. Då blir det en allmän sanning. Alltså samma faktauppgifter. Det ser vi nu på den här covid-grejen också, laboratoriet. Ja. Mm. Och
det är ett sätt att, att engagera medierna att faktiskt göra det som är deras skyldighet i en rättsstat. Alltså, det är deras huvuduppgift att granska makten. Men man vill inte granska makten, antagligen av för att man inte vill förlora förmåner. Man vill inte stöta sig med makten. Man vill inte förlora sin, jag ska säga, sina karriärmöjligheter. Man skulle bli straffad och utfryst för all framtid. Ungefär som tidiga Sverigedemokrater. Marcus Birro. Katarina Janouch. Alltså om man var tidigt ute så blev man helt utfryst. Idag är det lättare att komma ut. Det är fortfarande svårt såklart. Men det blir inte på samma sätt. Men idag finns det ingen i Sverige som vågar alltså, prata om de här frågorna offentligt. Jag har exempelvis haft ett antal advokater, både yrkesverksamma och tidigare advokater, som har sagt att det jag skriver är bra och är viktigt. De tycker att det är bra att jag fortsätter att ta upp de här frågorna. Men det är ingen som vågar gå ut offentligt, medge det öppet, av uppenbara skäl. Okay. Man är inte beredd att straffa så hårt ekonomiskt att man förlorar sin inkomstmöjlighet för all framtid. Det tycks vara konsekvensen idag. Åsiktskorridor, eller vad ska man säga, värdegrundskorridor? Nej, det är värre än så. Det är så att staten straffar dig som enskild. Alltså det är inte bara det att du har fel åsikt. Du kommer att straffas personligen för din åsikt. Och då finns det ju risk både att förlora inkomsten men även att alltså möjligtvis få beslut emot dig. Exempelvis förlora skattemål, kanske bli anklagad för brott och dömd för brott. Alltså med fingerad bevisning såklart. Men det man måste göra för att komma till rätta med det här, det är självklart så att man måste ju börja tillämpa 20 kapitlet 1 paragrafen brottsbalken om brottsliga tjänstefel. Alltså idag är det strafffritt att begå brott i myndighetsutövningen. Det är därför jag inte ser någon poäng med att införa ett ämbetsmannansvar. Och om man idag kan begå brott i myndighetsutövningen och ändå inte straffas för den, varför ska man då varför ska man då kriminalisera fler gärningar om man ändå inte straffar de grövsta gärningarna? Vad är lösningen då, förutom att journalister granskar? Någon måste ju börja driva fall mot enskilda åklagare, förundersökningsledare, domare. Idag finns det ingen som vågar det, inte ens riksdagspartierna. Riksdagspartierna vågar inte driva den här frågan. Det finns en stat som är för stark. Vet, inom EU hade man ju ett antal visselblåsare. Inte många, men det finns i alla fall 5, 6, 7 stycken. Jag kommer inte ihåg vilket år som var den senaste. Men de visselblåsarna har ju straffats stenhårt. De har förlorat sina jobb, de har blivit mobbade, de har blivit mordhotade, de har förlorat all inkomst. Alltså straffats stenhårt. Och sen ett antal år tillbaka finns det ingen som vågar visselblåsa om fel och oegentligheter inom EU. Man inser att, jag ska säga, konsekvenserna är för långtgående. Det är inte värt att betala det priset som enskild. Anledningen till att jag kan driva de här frågorna är att jag har ingenting att förlora. Alltså jag är orädd. Men då är nackdelen att jag har ingen megafon. Har du lagt ut de här fallen på din hemsida? Ja, ett antal av. Jag har ju börjat granska. Men av delvis taktiska skäl har jag väntat med att
Jag har inte berättat allt ännu. Så jag har ju som jobbat parallellt med flera spår. Men man kan ju säga kort, det här med visselblåsande. Vi har ju även medier som sedan 1-2 år tillbaka, ungefär som Uppdrag granskning här, ett program här tidigare år, Håll käften och lyd. Man talar om en tyst kultur inom myndigheten. Att enskilda som talar med medierna straffas med omplaceringar, avsked, uppsägningar och blir svartlistade inom kommunen eller myndigheten. Alltså de får inga nya tjänster. Så medierna, ska säga, talar i egen sak. Enda anledningen till att man tar upp problemet är att man är rädd för att helt förlora möjligheten att framstå som den tredje statsmakten. Alltså man vill ha möjlighet att kunna välja mellan, vad ska jag säga, man vill kunna välja fritt mellan de tips som kommer in till medierna. Men man är inte intresserad av att granska alla tips. Som jag nämnde tidigare, att man kan granska på fallnivå och man kan granska på myndighetsnivå. Det är osäkert. Alltså det är säkert, menar jag. Då straffas man inte för det av staten. Men börjar man granska tips på systemnivå, så kommer man att göra det både personligen och kanske den enskilda tidningen eller enskilda tv-kanalen. Man har exempelvis pressstödet. Det är ett sätt att köpa. Alltså staten köper enskildas tystnad. Staten köper advokaters tystnad. Staten köper åklagars tystnad. Staten köper domares tystnad. Staten köper mediernas tystnad. Alltså alla är köpta. Alla är lojala mot den som betalar deras ersättning. Intressant. Mm. Men du menar alltså, en lösning ska alltså vara att man bedriver rättsfall mot vissa, till exempel tjänstemän då, som är korrupta, och sen samtidigt exponerar det, eller? Ja, det blir en automatisk följd. Vet, om man åtalar alltså, makthavare, så blir det per automatik intressant för medierna att berätta det. För det säljer ju, alltså, förr i tiden stod det lösnummer, nu skapar det uppmärksamhet, nu får man fler klick, exempelvis. Alltså, medierna är idag, ja, alltså, man vill ha nyheter som, alltså, man vill vara nyhetsdrivande, helt enkelt. Alltså, man vill stärka sitt eget varumärke genom att vara den som berättar först, exempelvis. Eller den som oftast berättar stora nyheter. Det är ett sätt att stärka sitt varumärke och bli mer attraktiv bland läsare och annonsörer. Och få då samtidigt en högre status. Men idag finns det ingen som vågar driva åtal mot enskilda åklagare, domare eller poliser. Ni som gör det? Nej, inte ens riksdagspartierna vågar göra det. Som jag ser det, så är riksdagspartierna inte intresserade av allmänintresset. Man är intresserad av maktinnehavet för att kunna gynna sig själv som enskild, som riksdagsledamot exempelvis, med ett högt arvode, traktamenten med flera. Men man vill även gynna partiet. Att fler inom partiet ska få åtnjuta hög samhällsstatus, höga ersättningar, bygga upp förmögenheter. Det är ju bara att titta på de personer som har varit partiledare. De har ju mångmiljonärer. Alltså de har 50 miljoner, 100 miljoner, 150 miljoner i personlig förmögenhet. Var kommer de pengarna ifrån? Staten. Det är så man blir rik som politiker. Man ska vara trogen. Ja,
alltså allmänintresset är underordnat både egenintresset och partiintresset och särintressen. Och det är ganska märkligt när man har företrädare som ska företräda allmänintresset men inte gör det. Och de som vad ska jag säga, vill vara en röst för allmänintresset motarbetas, tystas ner. En lustig situation. Det är en allvarlig situation. Ja, jag brukar ibland tänka riksdagen, det känns lite grann som en klubb för inbördesbunden ibland. Ja, nu är det faktiskt så att de har inget krav. Det finns idag, 2021, inget närvarokrav i riksdagen. Det finns inget krav på prestation som riksdagsledamot. Du kan lyfta arvodet 70 000 utan att ens vara där, utan att göra en enda sak. Det är ganska anmärkningsvärt. Nu finns det ett förslag på att man ska höja, det ska finnas ett visst närvarokrav att, om jag minns rätt, från med nästa år. Att om man har en frånvaro på högre än 60% så ska ersättningen kunna reduceras. Men hur många kan gå till ett jobb och vara frånvarande mer än 40-60% av tiden och ändå få full lön? Då blir man ju avskedad ganska snabbt. Så att om man just tittar på riksdagens storlek med 349 ledamöter, så är min uppfattning att man skulle kunna minska ner det till 149 utan problem sett till Sveriges storlek. Det finns för många som lyfter arvode utan att göra någonting. Ja, visst. En annan sak jag kan ta upp nu, förutom det här i fallet Sienna med, ja, fallet Sienna, vi kan ta det. Det var faktiskt så att i tingsrätten, alltså för att vara målsägande ombud, eller målsägande beträde, förlåt, så är huvudregeln att man ska vara advokat. Men det finns undantag. Domstolen kan göra undantag för personer som har tillräcklig kunskap, alltså som är väldigt kunniga i lag och rätt och i de sakfrågor som ska tas upp i domstolen. Så jag ansökte om att få bli målsägandebiträde. Då ansåg tingsrätten att jag inte var tillräckligt kvalificerad och avslog min ansökan. Jag överklagade till hovrätten. Och hovrätten kom fram till samma sak. Och sen efter tingsrättens dom i brottmålet, som jag som ombud för den målsägande ville överklaga, så lämnade jag in ett utkast till försvarsadvokaten. Att, jag kommer inte ihåg nu, 10-20 sidor. Då minns jag att han sa att det var ett ambitiöst överklagande. Och han ansåg att jag var mer lämpad att föra hennes talan i hovrätten. Att han skulle begära att bli entledigad. Och då kom faktiskt hovrätten. Samma hovrätt som hade ansett att jag var inte tillräckligt kvalificerad att bara målsägande biträde i tingsrätten, kom att bevilja att jag blev ombud i hovrätten i samma brottmål. Och det är ju ganska märkligt att först är man inte tillräckligt kunnig, sen är man det. Bara för att advokaten vill avsäga sig uppdraget och att det finns ingen annan. Sen har man som advokat dessutom en väldigt stark lojalitetsplikt mot klienten. I princip får man inte lämna sin klient. Alltså, det ska till väldigt mycket starka skäl. Så att av den anledningen så ser det som tveksamt att advokaten faktiskt fick frånträda sitt uppdrag i hovrätten. Och sen i hovrätten så kommer vi tillbaka till det här med jurit novit curia. Den här myten om att domstolen kan lagen. Det första domstolen var att ifrågasätta mitt justerade skadestånd för den målsägande. Jag höjde beloppet, alltså yrkandet om skadestånd, ganska rejält. Och då ifrågasatte, då blev jag förelagd av hovrätten att förklara. Då man såg att det framstod som att det stred mot, man fick inte ändra sin talan i högre rätt.
då förklarade för domstolen att det var ingen taleändring i egentlig mening, eftersom det var samma, eftersom skadeståndsyrkandet byggde på samma omständigheter. Jag hade inte lagt till fler omständigheter, utan det var samma rättsfakta. Jag bara justerade yrkandet och att det därför var tillåtet. Efter det så fick, det godkände de faktiskt, men efter det så fick jag domstolen emot mig. Han gillade inte att ha blivit tillrättavisad. Kanske särskilt inte av en person utan, vad ska jag säga, rättslig titel. Alltså en vanlig privatperson från allmänheten. Så att de gjorde mer och mer motstånd tills de bestämde sig för att avvisa mig som ombud i målet. Man påstod att jag skulle ha uppvisat, ja, hur var det nu? Ja, jag skulle ha visat på allvarlig, ja, jag skulle inte vara tillräckligt kvalificerad. Och så framförde man tre skäl. Alltså man påstod tre saker som jag skulle ha gjort fel i målet. Alltså framfört yrkanden som inte var möjliga att bifalla enligt lag, kan man säga. Men det var ganska enkelt för mig att dels, den som påstår någonting har ju bevisbördan. Det är inte jag som ska bevisa att mina yrkanden var lagliga. Det är domstolen som ska bevisa att mina yrkanden inte var lagliga. Men det gör man inte, man bara påstår att det är så. Så att jag överklagade till Högsta domstolen och får faktiskt prövningstillstånd. Och Högsta domstolen konstaterar då att hovrätten har åsidosatt en ur rättssäkerhetssynpunkt väsentlig regel. Och därför återförvisar man målet till hovrätten för fortsatt handläggning och ny prövning. För det Högsta domstolen säger det att innan man avvisas så ska man ha rätt att bemöta domstolens påståenden. Man har rätt att yttra sig. Men det hade inte hovrätten tillåtit mig att göra. Och det hovrätten gör då är att man kopierar det för, man låter mig, man på nytt vill avvisa mig som ombud i målet med samma påståenden som första gången. Den här gången, andra gången, så låter man mig yttra sig. Men i sitt beslut att avvisa mig så bemöter man inte mina invändningar. Man kommer bara med samma obevisade påståenden. Alltså påståenden som inte har stöd i målet. Alltså man hittar på saker bara för att bli av med mig. Och då överklagade jag till Högsta domstolen. Och då skulle man kunna tro att högsta domstolen skulle återförvisa målet till hovrätten. För att det är samma, det föreligger samma förutsättningar som första gången. Hovrätten har inte, alltså man har låtit mig lämna in ett yttrande. Men man bemöter inte yttrandet i beslutet. Alltså man motbevisar inte mina påståenden om att mina yrkanden skulle vara felaktiga. Men det Högsta domstolen gör är att man helt plötsligt ändrar sig och väljer att inte bevilja prövningstillstånd. Trots att det är samma förutsättningar så kommer Högsta domstolen fram till två helt motstående beslut, vilket såklart är helt omöjligt. Alltså som det här med, som jag nämnde tidigare, att rätt efter behov och på lika villkor. Alltså med samma rättsfakta så ska ju domstolen bara kunna komma fram till samma rättsföljd.
samma rättsfakta ska inte kunna leda till två olika rättsföljder. Binär logik. Att antingen är man skyldig eller så är man oskyldig. Är man oskyldig första gången, eller om rekvisiten för prövningstillstånd är uppfyllda första gången och rekvisiten för prövningstillstånd är de samma andra gången, så kan ju bara konsekvensen bli att Högsta domstolen beviljar prövningstillstånd på nytt och återförvisar målet till hovrätten. Men då har antagligen Högsta domstolen insett att det här blev inte bra. Även om man gjorde rätt första gången, så blev det inte bra att ge mig som enskild rätt gentemot en domstol, en högre domstol. Så därför väljer man att skydda, backa upp hovrätten andra gången. Och det är ju jättemärkligt. Och sen väljer riksåklagaren att, sen anmäler de här domarna för brott, såklart, så grova brott. Alltså i myndighetsutövningen. Riksåklagaren lägger ner ärendet på 2 dagar, vilket såklart bara är en markering att visa att vi inte är intresserade. Det är helt omöjligt att pröva ärendet på 2 dagar. Och sen prövar anmälan till Högsta domstolen. Men Högsta domstolen ljuger för att slippa pröva det. Man ser bara att de inte gjort sig skyldiga till brott, kan man säga, utan att förklara varför. Man bara säger att det är så. Orättsstaten. Ja. Okej, jag fattar, jag fattar. Mm. Och sen kan jag nämna kort, jag var ju nämndeman i en förvaltningsdomstol i Umeå. Eller Umeå, förvaltningsrätten i Umeå. 2018-2019. Och sen blev jag nominerad även till tingsrätten i Umeå 2020-2023. Men då, och förvaltningsrätten i Umeå 2020-2023. Då kommer man på i tingsrätten att jag har kritiserat domarkollegor i hovrätten för Övre Norrland och till och med anmält dem för brott. Och det gillar man ju inte. Så då har jag under september, oktober ett mål. Det är ombud i Umeå tingsrätt i en arbetstvist. Och då vill lagmannen för Umeå tingsrätt att jag avser med det uppdraget. Att det finns ett antal behörighetsregler som nämnde man. Man ska exempelvis vara skriven i samma kommun som tingsrätten. Eller i samma län som förvaltningsrätten. Alltså man kan inte tjänstgöra i tingsrätten i Umeå om man bor i Stockholm. Man måste även vara svensk medborgare exempelvis. Alltså, men det finns också en behörighetsregel om att personer som exempelvis advokater och andra som är ombud för andra i domstol, eller har som yrket att vara ombud för andra domstol, inte heller är behöriga. Så då påstår man att det skulle vara mitt yrke att vara domstolsombud. Trots att jag under en period av 2 år bara haft en klient och lagt ner 11-12 timmar som ombud i domstol. Det är ganska lätt att visa. Jag menar, i lagen står det inte att den som får ersättning för att vara ombud i domstol inte är behörig. Utan lagen säger att den som har som yrke att vara ombud i domstol för andra inte är behörig. Och det innebär att ett krav på en hög ersättning. Alltså man ska kunna leva på sitt yrke. Det är ganska svårt att leva på någonting som man gör 11-12 timmar per kalenderår. Det är inte ett yrke. Och det finns faktiskt ett rättsfall från Högsta förvaltningsdomstolen där man just tittar på gränsdragningen mellan yrkespolitiker och fritidspolitiker. Och då säger man att i varje fall så går gränsen kring 40%
om man tittar på yrkespolitiker i kommun, att de som har heltidsuppdrag som politiker, exempelvis kommunalråd, de är ju självklart yrkespolitiker. Men sen tittar man på gränsdragningen neråt. Alltså hur mycket kan man få ersättning som politiker och ändå vara fritidspolitiker? När blir man yrkespolitiker? Då kommer man fram till att den som har en ersättning på kring 40% av det som ett kommunalråd får i årsersättning, årsarvode, är yrkespolitiker. Så om man tittar på den jämförelsen så kan man vara fritidspolitiker och en inkomst på 200-300 000 per år. I mitt fall, jag skulle debitera klienten då kanske 12 timmars arvode. Det motsvarar då kanske en ersättning på, ser vi, 15 000, så ansåg domstolen att det var mitt yrke att vara ombud i domstol. Men en politiker som tjänar 200-300 000 är inte yrkespolitiker. Alltså det är uppenbart att jag inte var ett yrkesombud, alltså i korthet. Alltså. Men det var ju bara ett svepskäl för att slippa ha mig i domstolen. Alltså ungefär som det här med bestraffning. Man bestraffar visselblåsare. Och Domstolsverket fastställde domstolarnas beslut utan egentlig prövning. Förvaltningsrätten fastställde besluten utan prövning. Eller till och med i strid mot det redan hade motbevisat vid Domstolsverkets prövning. Även kammarrätten fastställde en dom som stred mot det redan hade motbevisat i förvaltningsrätten. Och sen valde Högsta förvaltningsdomstolen att inte bevilja prövningstillstånd. Och det är också intressant det här med prejudikat i Sverige. Det finns ingen skyldighet för domstolar att följa Högsta domstolens vägledande domar. Men bara på ett villkor, att man kan motivera varför man inte följer Högsta domstolens dom. Om man inte motiverar varför man gör ett avsteg från vägledande praxis, prejudikat, så medför det en skadeståndsskyldighet för det allmänna, för staten. Men det bryr sig såklart inte Högsta domstolen om. Det bryr sig inte de underinstanserna om. Det bryr sig inte Högsta förvaltningsdomstolen om. Det bryr sig inte JK om. Man får ändå inte skadestånd när staten inte följer de regler som staten är skyldig att följa. Ungefär som jag tog upp det här exemplet med att nu kan inte polisen avvisa grova brottslingar till deras hemländer. Att brottslingarna får välja själva om de vill coronatestas eller inte. Alltså lagen myndigheter ska vara bundna av lagen. Men det gäller bara, det är en myt kan man säga. Det är inte så i verkligheten. Man tillämpar lagen godtyckligt efter godtycke. Jag har påbörjat sammanställa källor till en ny text. Och den handlar just om tidningsutgivarna, pressetiken och medier som förväntar sig att staten inte ska straffa enskilda visselblåsare. Håller käften och lyd. De medierna håller själva käften och lyden. Men det är ingen som granskar dem. En tanke jag haft är att medierna brukar göra i vanliga fall, att man ringer upp enskilda makthavare och konfronterar dem med olika uppgifter. Alltså jag har inget problem med att ta den här debatten mot vem som helst. För jag vet
jag vet vad jag pratar om. Men jag vet också att ingen vill prata om de här frågorna. Nej, exakt. Ja, vi... Då går man tillbaka till Kaj Linna. Alltså Kaj Linna-principen att man, och även resningsdomstolsprincipen, att i Sverige idag så medger inte rättsväsendet sina fel, sina misstag, utan man begraver dem. Och enda sättet att gräva upp dem är att medierna börjar gräva. Men medierna gräver inte. Medierna låter det här ligga under jord. Hur blir en sanning en allmän sanning? Ungefär som Estonia. Det var länge en konspirationsteori. Det är inte en konspirationsteori längre. Varför är det inte längre en konspirationsteori? Jo, för att de etablerade medierna, de traditionella medierna, valde att granska det. Och då blir det en allmän sanning. Alltså, idag ligger makten hos de etablerade medierna. Och de har stängt dörren.